Robert på banan 2 och Andreas på banan 1 den här duellen. Det är så att Lukas skippade skjutet för och till vidare så har vi lagt loser. Damklassen och FN-klass. Hon har 2 raka guld i damernas precisionsskytte. Hon har dessutom ett guld sedan tidigare, 2013. Hon har internationella medaljer i den här disciplinen, ska ni veta. Hon tävlar för Coxinelli Malmö och heter Jessica Johansson. Hey! Hon ställs emot en